katt. Ja, vi fick följa med allihop. Åh nej, kolla bilden på hans hus. Mm. Åh gud, du behöver ju psykolog. Pöjk. Mm. Ja, då ska vi ta det. Så tacka, tacka. Vi får talismanen, pojke. Nu då? Ja, nu går vi ut härifrån innan Dr. Vit kommer tillbaka. Titta, här har vi ju. Nej, vi är för små för den ändå kanske. Hans turtle-kostym. Ja. Men se om du kan ta godiset. Jag kan äga ta godis. Ja. Brum. Nej. Brum. Nej. Katin! Det ja, du har missat något. Ja, det är uppenbar. Lådan igen. Ingenting här. Det fick jag slå på. Nej. Var den löständer? Ja, jag tror att det är sån här tandställ jag har satt i på natten. Fräscht. Du. Lys med tolkarsjäven då. Tolkarsjäven. Candy corn hette du. Nej. Det är irriterande att de andra ställer om sig. Mm. Det enda jag vill ha det är en väg ut. Du kan inte gå mot kameran om man säger. Nej. Det var en bra idé. Och det är ingen sån där tråd där då som man ska åka med Cleopatra? Jo, men det kanske det är. Smart. Bra jobbat. Oj, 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 aj, aj, aj. Nej, men gud vad klumpigt. Ja. Herre min getus. Åh, åh. Vänta, vänta. First thing first. Oj, kolla. Han är där i roboten. Oj! Oj, oj, oj. Nu blir det boss battle. Ja, nu är vi redo. Och han kommer på sig den och så kommer det vara oj, oj, oj. Au, au! Det där var mitt öra. Ja, förlåt. Det är första gången som jag försökt sätta på den här maskinen med dig i den. Nej, jag är inte van vid att ditt öra är precis där det var. Rör mitt öra igen så ska du... Så ska du få bli min övningsdocka. Ja, ja. Se till att... Kalibrera. Ja, kalibrera. Tack så mycket. Skynda dig att kalibrera den här grejen. Jag måste bli redo innan de där ungarna kommer hit och försöker ta talismanen. Det är ju bara en tidsfråga. Nej, men vad fan, det var de ju. Okej. Oh, no. Nej, vad fan är det då? Vad är det gör ni? Hur hittar ni det där då? Vem är det där då? Jag känns bekant. Unge jävel. Jag känns haha, vilket trevligt trick. Är det den här... Skulle den här grejen ifrån dåtiden få mig att bli skakig eller? Åh oh, gud. Jag tror att det... Om du inte... Tror du att om jag försöker stoppa mig själv så kommer jag fucka upp hela den här tidslinjen? Eller? Ja, då vet ni att jag inte behöver lägga den där fingret på mig. För jag vet vad den pojken vill ha för han är jag. Titta på mig, Orwell. Det är din framtid. Det har jag alltid drömt om.
ska vi bli härskare över den här staden en dag. Och då får du godis. Precis där du vill. Mums. Se. Wow. Precis när jag vill. Allt du behöver göra är att följa ditt hjärta. Eller vänta. Ja, precis. Följ ditt hjärta. Det var oväntat från den villen att säga det ändå. Pet. Ja, ge mig talismaner så får du leva din dröm. Lyssna inte på han Orel. Han är helt galen. Du vill väl inte vara galen, eller hur? Nej, vad tror du att... Vad tror du att du är? Din lilla bortskämda unge. Kan du inte se att jag är 20 feet tall? Hur högt det är nu är det en ganska många meter skulle jag tro. Och jag kommer kunna strampa dig till lite pannkaka! Vem ska du ta råd ifrån, Orel? Några unga som du bara känt en liten stund? Eller dig själv? Jäkla dialekten här, gubben har. Ja, det är bra. Jag förlåt, Orel. Vi har inte tid med det här. Vi måste ha tid till linje och fixa nu. Ja, det ser du, Orel. Då ska man inte lita på. Hjälp mig att stoppa sätta stopp på det här. Ja, får man slåss mot både han och han då? Åh nej! Får vi gå av honom kostym? Det är därför man skulle låta honom... Nej! Nej! Det var bra. Ja, vilken tur. Han skulle varit korven. Ja, skulle varit en lille korv. Sika fina tänder ändå, det får man säga. Ja, då är ju barnen inte som du, Orel. Nej, då känner det inte mina Orel. De vet inte att ha potential. Titta på mig! 3000 stark är han, men det gör inget. Nej, det gör inget. Titta på min makt. Ja, du... Oj, så vad äckligt. Aj, nej, titta! Åh, nej, jag glömde... Jag blev så chockad. Det var barnen kommer få betala för att de bröt mot mina regler. Våra regler! Ja. Ja. Nej, åh, eller att alla ska attackera. Ja, den hade varit bra. Den tar vi nästa. Nästa game. Ja, och sen så innan han ska vara nästa gång så fyller vi på. Oj. Left pick, right pick. Ja, oj, då. Oj, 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 musiken är våldsamt. Ja, den. Släkten enemy. Ja, vi tar väl Orwell. Antar jag. Ja, Orel. Orel. Nej, du fick inte göra det. Nähä! Jag left då. Nej. Du får... Nej, jag får inte välja någon av dem. Nej! Nej, då får det vara då. Vad har vi mer? Det är kul. Ska vi sätta den här på varann? Gör vi då. Ja, vem är det? Suckums. Nu är det din chans, Orel. Visa barnen vem som är chefen. Ge mig talismanen. Ja, det är snällt att hålla, Orel. Du kan bättre än det här. Men han är mig. Jag är så förvirrad. Han är den värsta versionen av dig, Orel. Du kan göra så mycket... Du kan göra saker så annorlunda den här gången. Det är lika bra att använda den här, för man vet aldrig om han turnar på nästa. Nej, jag tog på vänster. Ah, ja, skitsamma. Den behöver väl också dö. Så jag antar att om han dör så dör väl de också. Ja. Han kanske ger mer skada eller något. Ja. Vågar du slå på mig? Ja, jag ser att du har valt att vara en liten bortskämd unge. Och val, det har konsekvenser. Ska jag försöka... Ska jag gå? Vad sa det? Den har två slag nu väl? Ja, det har den.
Men det är frågan, ska jag gå på Orel eller ska jag försöka få bort den här right pick? Jag vet inte. Nej. Vi kör på Orel. Eller? Vi kanske kan få bort den helt nu nämligen. Ja, men den kan. Vi gör det. Och det räckte ju nästan med en gång. Ja, frågan är om du ska ta andra smällen på den andra då. Ja, precis. För trollkarn är ju bra mycket. 200! Ja. Nice. Ja, det hade varit en nedrans overkill. Men då borde det ju kunna vara så att om jag tar trollkarn som denna splash damage. Ja. Så att den spiller över 25 på den andra, förhoppningsvis. Ja. Vi testar. Ska vi ta den också, eller? Ja. Fast den vill man ju nästan spara till... Alltså 155, nej mer än så har han inte. Dun! Ah, bra! Aj, det där är jättedyr teknologi. Oj, vad hände med de andra två? Ni kommer få betala för det här! Ja, oh. Tänk om de hade glitchat ur. Där hade vi haft en tämligen död trollkarl på band. Ja. Jag mördar väl den här, det är lika bra. Nice. Nu ska jag visa dig vad som händer om du spenderar en hel livstid med att borsta tänderna och tandtråda och använda vitningsmedel. Oj då. Oj då. Ja, han gjorde ingenting med andra ord. Nej. Ser glansig ut bara. Mm. Men han ser andra sidan väldigt glansig ut. Ja. Oh, vi ska ju fylla på. Fast bränner är ju nästan full igen. Eller vad säger jag? Fylla på den metern behöver vi inte göra då. Nej. Det kan vi göra efter att vi har använt den. Blinding smile. Oj, oj, oj. Oj då. Oj då. Nej. Ja, men döda bara han då. Ja, faktiskt. Åh gud, vi har ingen helare. Nej. Nej. Och inga kort för dem hela heller. Nej. Det har vi inte. Ta den nu då. Den här? Ja. Men var det inte den vi inte kunde använda? Ja, just det. Och den här är ju inte lönt. Ja, det är om vi skulle maxa ut Renol nu. Ja, jo, men eller så slåss du bara. Ja. Det blir slis. Ja. Vad är det som händer? Nej, säg inte att du kommer förlora! Ja, vi måste nog, ja, vi måste gå på blastrarna. Åh. Oh, irriterande. Uff. Plague attack. Oj, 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 oj. Jag kan inte ens försvara mig. Och han är nästan död. Vad viktigaste. Upsi. Upsi. Det är ett boss battle som är till duga, så. Ja. Men shit, 3 attacker alltså för att ta en sån. Mm. Och han kommer få igen. Ja. Precis, för det brukar alltid vara 3 omgångar. Mm. Plague attack. Åh, nej. Okej, gud, för den blev inte slagen i alla fall. Nej, det var det klenaste. Åh. Åh, gud, tack. Åh, för den är full smockad också, eller på att säga. Gud, vad bra. Jag älskar min nya slåsskostym.
Jag lyser mig själv. Nej. Oj, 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 oj. Ja. Uff. Ja, klarar vi det här så är det på håret alltså. Jag tror att det kan vara hans nästa som är vår sista. Oj. Ja, det var inte dörligt, men... Ja, Bren kommer ju definitivt. Coola vippar nästa gång. Ja. Om han ger sig på honom, men det får vi ju gissa. Tur att vi uppgraderade de andra två. Mm-hmm. Nej, 67 tror jag det var. 40 bara. Åh, oh, yes. Yes. Vem får slåss en runda till? Ja, det tackar vi för. Ja. Det kan vara det som avgör alltihopa faktiskt. 800 kvar. Ja, det är typ 7 omgångar. Ja, den kan bli svår. Reynold har ju satt mycket liv kvar i alla fall. Oh, snyggt. Den var inte dörlig. Åh, oh, gud. Jag glömmer bort att andas. Ja. Nej! Ja, precis. Nu ska han bara ta fram sina tänder igen. Ja, gör det. Men han måste ju ladda en omgång i alla fall. Så då kommer han inte slåss den omgången. Nej. Yes! Det är bara att dänga. Ja, det bör däng. Åh, oh, vad bra ordet satt. Och special attack. Åh, oh, gud, ja. Kom igen, Gandalf. Oj då. Ja! Åh, vi klarade det. Jo. Åh, jag var riktigt orolig ett tag. Nu är du färdig, Dr. Vit. Oh. Den här ska gå tillbaka till de som verkligen äger den. Ge mig den, den är min! Det är ju kul. Den här världen som du gjorde. Där alla ska ha vita tänder. Den är ruttig. Ja, berätta det för mig. Nu låter vi oss gå tillbaka och ge godis till allt folket. Ja, det är klart det blir. Ja... Nej, kom tillbaka. Min vackra utopi kommer bli förstörd. Ung jävel. Hur blev jag så här patetisk? Jag patetisk? Vad tror du det gör dig? Ja. Men jag kan ändra mig i alla fall. Oj, så ska man nog inte göra. Oh, en ny man. Men nu surplar han inte. Nej, det gör han ju inte. Förlåt! Han gjorde det av gammal vana. Jaha. Han behövde egentligen inte det innan heller. Ja! Ja, där! Oh. Jag visste att vi kunde lita på er. Ja, jag vet inte hur vi ska kunna tacka er. Jag har ju räddat hela Halloween. Mm. Vi kan starta genom att ta alla mina lakrisar. När vi åker tillbaka till det dåtiden. Ja, och du måste se till så att min mamma och pappa fortsätter att gifta sig. Fortfarande vill gifta sig. Ja, det hoppas jag för din skull. Ja, men ingenting utav det där kan hända innan vi ser till att timelinen är riktig igen. Nej, var inte orolig. Jag kan inte vänta till att fixa allt som är sönder. Ja, saker och ting kommer vara annorlunda den här gången. Hej då. Åh. Bra slut. Åh, fint. Mm. Oj då. Men det har varit ute hela natten. Och deras föräldrar har säkert inte varit oroliga ett dugg. Nej. Kommer hem i helt andra kostymer och... tandläkarjägaren. Ja, bra.
monster på gatorna? Nej. Och kostym bara. Ja. Wow. Vi måste gå fram och snäcka med trylkyn. Höll jag på att säga. Men mina tentlekar är inte alls samma yrke. Nej. Hej, Joran. Tjena, barnen. Det var länge sedan vi sås. Jag har inte sett det sedan vi hade... Sen vi sås. Sen vi sås. Jag har inte sett det sedan jag fixat tänderna förra gången. Så allting är bra, eller? Det är okej med att godis... jag menar barnet godis. Ja, okej med det. Jag skulle inte kunna vara gladare. Men... När alla äter så mycket godis så har jag jättemycket kunder. jag vet inte hur... va? Jag menar... Jag berättar allt sen. Men ikväll, ha det kul, ät godis, parta med dina vänner. Ska vi snacka med mönstret också? Ja, det var en grumlig. Jag skulle just visa hur tacksam jag är för mitt Dr. White. För att jag får vara er borgmästare i... Vänta. Nej, det var inte alls det jag sa. Jag är så tacksam för Dr. White. För att han såg till att er borgmästare skrev på Halloween-överenskommelsen. Halloween-överenskommelsen? Ja, på Halloween-natten så får vi Repugians komma hit genom en monsterdörr. För att prata med alla er människor. Vi måste gå tillbaka före midnatt. Men vi får dansa och vi får... Äta upp så mycket godis vi vill. Ja, konstigt. Ja, det var det. Ett jättebra spel alltså. Ja, cute. Ja, det här var både gulligt och roligt. Lite småsikt ibland när man sprang in i för många dummisar och började slåss. Väldigt segt skulle jag säga då, som inte rört en final på 9 månader. Titta. Det är nog roligare att spela själv. Ja, men precis. Nej, men det har ju varit väldigt gulligt. Ja. Och stort tack till alla som har tittat igenom hela serien. Ni får jättegärna önska en annan sån här långkörare som ni vill att vi ska testa på. Om ni har några idéer. Precis. Om ni vill så skulle vi ju kunna spela ettan. Men jag tänker mig att det kanske finns andra spel som är precis lika roliga. Ja, så får ni gärna skriva det i kommentarerna. Ja, gör det. Gör det. Ja, det gör vi. Hej då!